Men först ska vi kolla in ett litet rekord. Ja, hallå, då var det Harald Treutiger här med ännu ett nytt rekordförsök. Idag ska jag äta så mycket fisk som jag bara kan. Och lite fräckt. Det blir som sagt Paula lite senare och Beverly Hills såklart. Men först så ska vi kolla in South Park.